Som företagare är den viktigaste aspekten att tänka på att de friska medarbetarna fortsätter att vara friska. Vi på Inne tillsammans med Håbo Marknad har ett gemensamt projekt. Projektet syftar till att företagen i kommunen ska bli de friskaste i Sverige. Inte vill väl du sova dåligt? Vi på Inne hjälper dig att undvika det. Kontakta oss på inner.se alternativt info@inner.se. Och se dig omkring. Det finns alltid något nytt att upptäcka. Välj en ny väg eller kör vidare i samma hjulspår på ett annorlunda sätt. Premiär för nya Hyundai i20. Välkommen in på en provkörning. Hejsan, då var vi på Renas Bilträtt tillbaka. Nu efter alla helger kör vi på som vanligt här uppe. Måndag till fredag 9-18. Lunch äter vi 12-13. Under december månad körde vi en liten rekont för pensionärer för 500 kronor. Ordinarie pris är 595 kronor. Nu i januari och februari kör vi för samtliga Bålstabor en liten rekont för 500 kronor. Så välkommen upp till Renas Biltvätt. Till körkortet, ID eller ett visum, ja det hjälper jag dig med. Du kanske vill ha en ny bild på webben, hemsidan, en film. Ring gärna fotograf Tore Dahlström 070 571 7000. Välkommen! Hej och mycket välkomna till Lyssna och njut Euronics. Idag tänkte jag ta och visa er hur trådlösa högtalare ser ut. Vi har ett system här ifrån Panasonic. Vi har en 80-wattare som kostar 3690 och vi har en 40-watts högtalare som kostar 2990. Finessen med de här högtalarna är att du inte behöver dra några högtalarkablar. Du tar helt enkelt högtalaren, bestämmer dig vilket rum du vill ha den i, hänger upp den där eller ställer den på ett bord där och sen så kopplar man in den på sitt trådlösa wifi-nätverk, samma som du använder när du surfar på internet. Mycket enkelt. Och sen så styr man hela den här apparaturen med sin smarta telefon och då kan du till exempel köra Spotify eller radio på den. Kom in på Lyssna nu så ska jag visa er hur ett trådlöst högtalarsystem fungerar. Mycket välkommen! Hej och välkommen till Tore TV. Det är en ny ägare ute på värdshuset i Skokloster. Vad kommer att hända med det? Mannen som jobbade med Björn Borg. Ja, lite av det här fick vi höra på ett frukostmöte som var i tisdags morse ute på Lastberget. Lars Kärke, du jobbade med Björn Borg en gång i tiden. Hur var det? Ja, det var en fantastisk resa. Naturligtvis en av världens mest kända människor. Det var ju han och Cassius Clay som ansågs vara de mest kända människorna i världen. Så det var ju fantastiskt att bygga upp varumärke kring honom. Det fanns ju också naturligtvis en baksida på medaljen. Med det som... med alla droger och allting som var. Så det var en tråkig baksida. Men Björn var en fantastisk människa. Och mycket begåvad. Och ja, oerhört stor. Jag tror inte vi svenskar förstår hur stor han var utanför Sverige. Men när du jobbade med honom på den här tiden. Hur kändes det egentligen? Ja, men det blir ju så. Först tycker man att... Alltså först skulle inte vi göra en affär överhuvudtaget. Men sen så började han att tröttna på att vara hemma. Men det blir ju så. Med alla de här kända människorna. De blir ju som vanliga människor. Det är ingen skillnad om de heter Björn Borg eller om de heter Kalle Karlsson. Så det blir ju same same. De kommer hem och äter sin pizza och diskuterar och tittar på tv. Det är inte så glamoröst. Det är väl det jag lärde mig om, att det är inte glamoröst. Utan det är precis vanligt. Du jobbar även med Stenmark, Ingmar Stenmark också. Det stämmer. Ingmar gjorde jag två evenemang och vi hade ju, satt ju världsrekord på Lidingö på en soptipp där. Jag tror det var början av 80-talet. Vi hade 35 000 personer där. Och Ingmar var ju en... Vi flög han från
gärdet upp på linjen på den här soptippen där på backen. Och då sa han, men herregud vad folk, sa han. Och alla sa innan, nej du kan aldrig få Stenmark. Men det fick vi, och det är ju preskriberat då. Han fick 275 000 för att åka det där åket. Och han blev skadad då. Och det var ju väl, jag fick mycket skit i pressen för att det var ju bara en jippotävling och han skulle vinna World Cup där. Så vi fick köra en helikopter till Danderyds sjukhus och så vidare. Så att, men idag gör ju alla idrottsstjärnor jippotävlingar och det är Tennis Legends och det är massa med sådana saker. Men han var en fantastisk person. Vad jobbar du med idag? Idag har jag, senaste åren har jag forskat kring hur man ska förbättra sin försäljning. Att inte se försäljning som alltså relationsförsäljning, utan du behöver se försäljning som en hel verksamhet. Det spelar ingen roll om du är duktig på att sälja och inte kan leverera och inte följa upp. Och det har vi gjort en egen metodik för som är oerhört framgångsrik. Så vi jobbar med tillväxt- och lönsamhetsprogram för svenska företag. Okej, tack så mycket. Tack själv, kul att vara här. Tack. Fredrik, vad har du på gång nu ute på värdshuset? Ja, det är allt möjligt som händer där ute. Till att börja med så håller jag på att bygga om just nu för att fräscha upp anläggningen ytterligare. Min företrädare Kjell la ju ner otroligt mycket på att uppgradera hela stället för att det var ganska nedgång när han tog över. Men nu gör jag ytterligare en facelift, jag kallar 1.0. Och det är att öppna upp fönster mot slottet, att verkligen utnyttja de resurser som finns på halvön. Alltså slottet är ju den största tillgången, det ser man inte idag från värdshuset. Och gör det mycket ljusare inne i värdshuset. Och sen konferensdelen, att skapa riktigt attraktiva konferenspaket såklart för företag. Okej, tack. Vi är nästan. Leif, hur var morgons frukostmöte? Jag tyckte det var ett helt fantastiskt möte. Vi har ju bestämt oss i år att bygga de här frukostmötena lite mer på tema. Temat var ju entreprenörskap idag. Där målet är att vi tar hit en föreläsare som ger en lite mer fördjupning av det området vi ska hantera. Idag hade vi två. Vi hade Lars Garke och vi hade Fredrik von Essen. Båda två är jätteentreprenörer, fast i helt olika miljöer, men samma typ av personlighet. Jag tyckte de var jätteinspirerande, båda två. Så att vi ska spinna vidare på de här olika teman och kommer att ha handel, media, varumärke framöver. Vi ska också ha någonstans under våren här har Vision 2030, alltså kommunens Vision 2030, och titta på hur företagen ska förhålla sig till det. Så att, ja, vi försöker utveckla frukostmötena likväl som vi försöker utveckla alla andra aktiviteter vi gör. Okej, tack. Tack. Friskaste företagaren här i Håbo kommun. Ja, det var ett litet föredrag från Inner nere på Håbo marknad i tisdags kväll. Vi är nere på Håbo marknad i Bålsta. Peter, vad kommer du prata om ikväll? Ikväll så har vi en informationsafton om att informera om Inners livsstilskoncept som syftar till att Håbo kommuns företagare och företag ska bli de friskaste i Sverige. Så det handlar om information om detta för ett antal företagare och medarbetare som kommer hit. Både små och stora företag. Vad innebär det här? Det innebär att informationen blir tydlig vad konceptet innehåller. Det handlar om att ta tag i sin mentala balans, kost och motion. Därmed sin livsstil så att du som individ de facto orkar mer och bättre, mår bättre. Och därmed så går också produktiviteten upp i en organisation. Okej, tack. Nu är det en liten fotoutställning av Anders Hansson nere på biblioteket Fridegård. Och den här invigdes under veckan. Håkan, vad är det för utställning som vi har bakom oss här?
Vi har 51 miljoner flyktingar i världen idag, 33 miljoner i sina hemländer och 17 miljoner utanför. Och vad Anders Hansson som står för de här fotorna har gjort under 10 års tid är att fotat hur flyktingarnas och migranternas villkor är. Och det är det den här fotoutställningen handlar om. Han har fått priser för det här, han har varit engagerad och fått kontrakt med Dagens Nyheter i 6 års tid. Och fortsätter att berätta och beskriva hur deras tillvaro är. Och många av de här kommer ju att knacka på dörren till Europa. Men det är faktiskt en väldigt liten del av alla flyktingar som vi har i världen. Och hans budskap det är att titta efter hur människor har det. Människor som är på samma villkor och som är människor precis som vi. Och han vill motverka främlingsfientlighet. Han vill motverka rasism. Han vill väcka oss övriga människor i den rika världen över att se hur det är. Och det är det han berättar med sina bilder. Okej, tack så. Tack så då. Tack för att du tittar på Tore TV denna vecka. Vi finns ju på webben toretv.se och toretv.se på Facebook och toretv.se på YouTube. Och där kan man gå in på Tore TV och 2015-01 och den här veckan då 07. Sen finns vi i Bro, Kungsängen, Enköping och Bålsta. Tack ska ni ha. På måndag är vi tillbaka i ett nytt program. Hej då!